Hej alla ni som följer oss live och välkomna till dagens pressträff. På pressträffen medverkar justitieminister Gunnar Strömmer och den särskilda utredaren Sigurd Heuman. Under pressträffen så kommer en PowerPoint-presentation att visas. Efter pressträffen så kommer PowerPoint-presentationen och sändningen att finnas tillgängliga på regeringens webbplats regeringen.se. God middag, varmt välkomna till den här pressträffen där jag ska få den stora glädjen att ta emot ett betänkande som heter, som det står här på skärmen, datalagring och åtkomst till elektronisk information. Och jag står här med utredaren för detta, lagmannen Sigurd Heuman. Och vi tänkte göra så att Sigurd Heuman kommer först lite mer ceremoniellt ge mig utredningen eller betänkandet i handen. Och sen går jag och sätter mig och ger ordet till utredaren som får helt enkelt redogöra för betänkandets innehåll. Och sen ger jag några kommentarer korta efter det. Och sen är vi redo att ta emot frågor etc. Men först vänder vi oss mot varandra helt enkelt. Och då vill jag med största glädje lämna över det här betänkandet till dig som numera är en inkommen handling hos Justitiedepartementet. Tusen tack för det. Tack för det. Tack. Då lämnar jag ordet till dig. Tack så mycket. Varsågod. Ja, nu ska vi se här tycker jag. Den här utredningen har ju då haft i uppdrag att fundera kring det här hur man ska hantera information som då genereras när vi ringer på våra mobiltelefoner och när vi kontaktar varandra på internet. Det ger ju väldigt många avtryck och då är det tanken hur ska man hantera denna information och hur kan polisen framförallt hantera den. Och då kan man säga det att utredningen har haft fyra uppdrag av vilka lite olika storleksordning. Det ena är då att gå igenom nya domar som har kommit från EU-domstolen under senare år och se hur förhåller sig dessa domar till dagens reglering som vi har. En annan stor fråga har ju varit att det finns idag många andra kommunikationstjänster än de traditionella mobiloperatörerna. Och jag tänker då på sådana som Apple, iMessage, WhatsApp och så vidare. Och de leverantörerna, de har ingen lagringsskyldighet till skillnad från dagens mobiloperatör. Och då har ett uppdrag varit att fundera kring om de inte borde ha sån lagringsskyldighet. En annan fråga har varit den så kallade anpassningsskyldigheten och det handlar egentligen helt enkelt bara om detta att när polisen får, brottsbekämparna får uppgifter ifrån mobiloperatörerna så måste uppgifterna vara användbara på något sätt. De får inte vara krypterade eller och de måste komma i tid och så vidare. Och till sist har det varit en något mindre fråga som handlar om tillgången till elektronisk information, nämligen när tillgången, man inte riktigt vet var den där informationen finns, men den är i och för sig åtkomlig för brottsbekämparna. Ska de då få hämta in den informationen? Och det har vi tittat på också. Jag vill inledningsvis ändå då säga sammanfattningsvis att våra förslag, som jag ser det i varje fall, innebär att det blir en förstärkning för de brottsbekämpande myndigheterna i deras arbete. Och de här förslagen kommer också innebära att man är följsam till EU-rätten och ser till vad EU-rätten kräver för någonting. Och om jag då börjar med den första frågan, nämligen den här med den nationella säkerhetslagringen, så och tittar då på senare fall från EU, så är det så att EU-rätten är helt klart sådan att den accepterar en ganska långtgående lagring av uppgifter för den nationella säkerheten. Och vi har därför föreslagit att det ska införas sådana regler. Det ska kunna vara beslutas om nationell säkerhetslagring under förutsättning att det finns ett hot mot den nationella säkerheten.
Jag har vidare föreslagit att det är säkerhetspolisen som ska fatta de besluten. Och sen har vi också då sagt det att de här besluten måste kunna bli föremål för någon kontroll. Ja, och det förutsätter EU-rätten nämligen att det är på det sättet. Och då har vi sagt att det är ett offentligt ombud som ska kunna titta på de här tilltänkta besluten och sen besluta om de ska överklagas. Och då överklagar man till Säkerhets- och integritetsskyddsnämnden som så att säga får sista ordet. Så den här nationella säkerhetslagen finns idag i andra länder. Danmark, Frankrike och Belgien. Sen en liten viktig fråga när det gäller den nationella säkerhetslagen. Att det uppgifter som lagras i det syftet så att säga. De ska bara få användas när man misstänker brott mot den nationella säkerheten. Tanken är alltså inte att polisen ska kunna använda de där uppgifterna för annan grov brottslighet. Och det finns då en reglering som gör se till att det är på detta sättet att de bara så att säga är åtkomliga när det gäller den typen av brott, nationella säkerhetsbrott. Men sen är då nästa fråga som vi har haft tittat på och det är en datalagring för att bekämpa annan grov brottslighet. Och då var det ju så att Sverige fick ju sina nuvarande regler så sent som 2019 efter det att Sverige hade förlorat ett mål i EU-domstolen. Och våra regler gjordes då om. Och en fråga är då huruvida de nya reglerna som vi har idag, om de skulle hålla för en granskning av EU-domstolen. Och då har vi sagt oss på det viset att det vet man ju inte säkert eftersom de ännu inte har varit föremål för prövning av EU-domstolen. Men det finns en risk för att de kanske inte skulle hålla. Och därför har vi tyckt det var rimligt att ge politikerna nu en möjlighet att ta ställning till en annan typ av lagring. Och vi har alltså föreslagit en annan typ av lagring som man ska kunna överväga om man vill ha istället för dagens lagring. Och det är en form av riktad lagring. Att vi använder oss av det begreppet riktad lagring, det beror på att EU-domstolen allt som oftast använder sig av just hänvisar till riktad lagring som en möjlighet. Och med riktad lagring då menar man, det hör man lite grann på namnet, men man riktar in den då på ett lagring där, på ett visst geografiskt område där personen kan röra sig. Man kan rikta in den på en viss personkrets eller man kan också rikta in den på lite annan teknik. Eller inte annan teknik men annan teknik. Och då har vi, det är så att det här med riktad lagring är lite grann ett trubbigt instrument, det kan man inte komma ifrån. Men vi har då försökt lägga upp det på det viset att vi har geografiskt riktad lagring som en utgångspunkt och sen har vi också, nu ska jag backa, geografiskt riktad lagring och sen har vi också en möjlighet som vi kallar för utökad riktad lagring. Det här första med geografiskt riktad lagring, det ska då ske i sådana kommuner där det genomsnittligt sett på grund av den brottsstatistik som finns att det är en högre sannolikhet för att grova brott kommer att begås än i andra kommuner. Och då har vi använt oss av en modell som ja, det är ett aritmetiskt medelvärde som vi använder för att räkna ut vilka kommuner det ska bli. Och om man tittar på det då så kan man konstatera att om det skulle inträffa idag så skulle då 7,3 miljoner invånare bli föremål för lagring. Medan jämförelse med hela landets 10,4 miljoner. Och det förmodar vi att det skulle man nog kunna tåla i EU. Men som jag sa så är det här med den geografiskt riktade lagringen, det är lite trubbigt och därför föreslår vi också att det ska finnas en möjlighet till utökad riktad lagring som vi kallar det för. Och den utökade riktiga lagringen ska då kunna
användas i lite sammanhang, nämligen olika sammanhang, nämligen exempelvis ett geografiskt område där man tycker att nu har kriminaliteten så att säga fått någon fotfäste där, och då kan man se till att då lagrar man just på det området. Det kan vara skyddsvärda platser, det kan vara exempelvis flygplatser, centralstationer, motorvägar och liknande där man riktar in lagringen. Det ska också kunna vara riktad lagring mot vissa personer, och det tänker vi oss sådana som har varit dömda och sådana som kanske föremål, alltså dömda för allvarliga brott, och sådana som har varit föremål för hemliga tvångsmedel. Och sen har vi också ett förslag på utökad riktad lagring när det gäller viss teknik. Jag tror inte jag går in på det. Men idén är då med det här att då ska polismyndigheten, säkerhetspolisen och Tullverket själva kunna få besluta om när det ska vara sån här utökad riktad lagring. Men de ska då stå under tillsyn av säkerhets- och integritetsskyddsnämnden. Alltså inte, det är inte frågan om att man ska kunna överklaga beslut till säkerhets- och integritetsskyddsnämnden, men nämnden ska då ha den tillsyn som nämnden redan idag har, kan man säga, polismyndigheten, att se vad som händer. En annan stor fråga då för utredningen, det har ju varit de här vi kallar för de internetbaserade kommunikationstjänsterna. Och då tänker vi på sådana som Meta, Apple, Google, Microsoft etc. Det finns hur många sådana som helst, och det finns då appar som Messenger, WhatsApp och Telegram, Skype och så vidare. Och där är det då, som jag sa inledningsvis, att där är det, de har ingen lagring idag. Men det har visat sig det att kommunikationerna, allt mer kommunikationer tas över av de här kommunikationstjänsterna, alltså till, går från de vanliga mobiloperatörerna till de här tjänsterna. Och då tycker vi att det är konstigt att man inte har någon reglering om lagring för de här aktörerna. Men det ska sägas att det var inte en alldeles lätt fråga det där, men bäst hade det varit om man hade kunnat få till stånd en EU-gemensam reglering av detta, kan man tycka, för det här gäller ju på något sätt alla länder inom EU, att det här problemet finns. Men så vitt vi kunde bedöma så var det inte på gång något sådant. Och därför så har vi då lämnat ett förslag om det här. Men där finns då ett jurisdiktionsproblem i den meningen att man kan inte lagra uppgifter som skickas exempelvis inom USA eller något sånt där. Sådana uppgifter kan det vara, utan de måste ha någon anknytning till Sverige. Och vi tror att det är tekniskt möjligt att åstadkomma det på lite olika sätt. Sen är det de två frågorna som jag nämnde, de fyra stora frågor som jag sa inledningsvis. Det ena är den så kallade anpassningsskyldigheten, och det är mer en teknisk fråga. Men det är alltså på det sättet att det måste vara möjligt för brottsbekämparna att använda den informationen som man får ifrån polisen. Och det, ja, för att ta ett tillspetsat exempel, den kan ju naturligtvis inte vara krypterad, för då går det inte att göra något vettigt av den. Och den sista frågan om elektronisk information utanför Sverige, det är så att polisen kan nu ha tillgång, i och för sig tekniskt sett, tillgång till information som elektronisk information som finns utanför Sverige. Men det har då rått tvekan om huruvida man får hämta in den informationen eller ej. Och det har vi då föreslagit en författning om att det ska vara möjligt. Vi ser inte att det finns några folkrättsliga hinder i det. Och till sist då, vilka blir de här förslagens konsekvenser? Då vill jag påstå att det blir en effektivare brottsbekämpning, som jag sa inledningsvis. Sen blir det kostnadsökningar, den saken är klar. Det blir kostnadsökningar för myndigheter, och inte minst blir det för operatörerna blir det ökade kostnader. Och där ryms en liten principfråga, och det är det, kan inte operatörerna få lite betalt av staten möjligen när det är så här? Men det har vi sagt att det tycker vi inte, och det finns någon princip, kan man säga, det att när ett företag får bedriva viss näringsverksamhet, när de får tillstånd till det, då måste de också beakta vissa samhällsintressen, och i det ligger
att de får också betala en del för att kunna bedriva den där verksamheten. Men operatörerna har ju varit medvetna om att i Danmark så har man faktiskt gett dem ersättning för sånt här. När det gäller alltså att installera den här typen av nya IT-system och så. Ja, jag tror att det är i huvudsak vad jag har att förtälja. Tusen tack för det. Om jag bara fyller på med några korta kommentarer och sen öppnar vi upp för frågor. Ja, till att börja med är ju utgångspunkten den att möjligheterna för de brottsbekämpande myndigheterna att så att säga på ett effektivt sätt få tillgång till elektronisk kommunikation, ja, det är helt avgörande förstås för att man ska kunna upprätthålla en effektiv brottsbekämpning och en brottsbekämpning som så att säga är effektiv i den digitala era som vi lever i. Många har ju beskrivit det, inte minst från polisiärt håll, att det här handlar i grund och botten att komma tillbaka till en punkt som man befann sig på för kanske 20-30 år sedan, när man så att säga, där lagstiftningen gav åtkomst åt den kommunikation som ju då skedde så att säga, i mer traditionella kanaler. Och det är klart att både datalagringen i sig, men också vilka som ska då omfattas av den, att den nu då utsträcks till att också omfatta de här olika tjänsterna som Stig Neumann redogjorde för, är naturligtvis utomordentligt viktigt. Den här anpassningsskyldigheten som ju i och för sig riktigt beskrevs som en ganska teknisk fråga, men det handlar ju i grund och botten om att det också i praktiken ska vara möjligt att så att säga använda sig eller komma åt den här informationen för de brottsbekämpande myndigheterna. Så det är klart att det är utomordentligt viktigt. Det är även den här frågeställningen som sagt var om det gäller åtkomst av information som befinner sig utanför landets gränser. Där talade vi tidigare om att utredningen har så att säga i tidsmässigt samband med att Högsta domstolen också prövat den här frågan om den så kallade exekutiva jurisdiktionen, gör att jag tycker vi har ett väldigt gott underlag för den frågan när vi blickar framåt. Jag ska inte alls föregripa den remissomgång som nu ska vidta. Den frågeställning som väl förstås kan man förutse kommer att diskuteras, det är väl precis hur den här avgränsningen ska ske, den geografiska så att säga, riktade modellen som nu förs fram här, och ni prövar ju också en del alternativa modeller för detta. Det ska bli väldigt intressant att ta del av vad remissinstanserna har att säga om det. Och som sagt var, när vi kommer skyndsamt nu skicka ut det här på remiss och sen analysera det noggrant tillsammans med utredningen förstås, och återkomma till hur vi då avser att gå vidare med detta. Det här är ju också en utredning som inte minst de brottsbekämpande myndigheterna själva är djupt engagerade i. Så att man kan säga de centrala aktörerna på brottsbekämpningens område inte minst är ju förstås viktiga att ha med sig nu när vi blickar framåt. Med det så tänkte jag avrunda, och så tänker jag att vi öppnar upp för eventuella frågor. Tack. Ja, Anja från TT. Mm. Tack. Fråga till utredaren. Hur ser ni på den enskildes integritet och hur den ska skyddas? För det är ju väldigt mycket data då som kommer att finnas sparat eller lagrat hos de här leverantörerna. Och där jobbar ju många personer som då skulle kunna få tillgång till väldigt känslig data. Alltså det är ju en väldigt viktig fråga. Det är ingen tvekan om den saken. Och vi har ju försökt att bygga in mekanismer i det här som ska innebära att enskildas personliga integritet skyddas så långt som möjligt. Men det ligger lite grann i saken när det är natur att när det är brottsbekämpning så blir det också kränkningar av enskildas personliga integritet. Vad det ytterst handlar om är då är att finna en balans mellan de här olika intressena så att det blir lagom. Samtidigt som det utövas då viss tillsyn över de myndigheter som då förfogar över redskapen, alltså de brottsbekämpande myndigheterna. Och det tycker vi att vi har byggt in den typen av regler. Men det är ju en utan tvekan en väldigt stor fråga som du tar upp.
sen, eller? Får jag bara kommentera den och säga också att jag, det, och det framgår ju av betänkandet också, att de frågorna eller den avvägningen är ju gjord på ett väldigt noggrant sätt. Man kan säga att det är ju den eviga frågan som vi egentligen hanterar nu på en rad olika områden som berör brottsbekämpningen. En mycket närbesläktad fråga gäller ju just användningen av tvångsmedel, hemliga tvångsmedel. Och vi kommer ju i närtid att komma tillbaka med en proposition till riksdagen som rör just hemliga tvångsmedel. Och både utökade möjligheter att använda dem inom ramen för en förundersökning, men också använda dem preventivt i förhållande till kriminella gäng. Där görs ju motsvarande, ska jag säga, avvägningar gör sig gällande. Och där har vi ju en modell med så att säga, domstolsprövning, integritetsskyddsombud som prövar eller så att säga, argumenterar för integritetsintresset tillsammans med besluten och efterhandskontrollen, tillsynen. Och det är väl en det är ju det sätt på vilket man får arbeta sig framåt här, inte minst med, ska vi säga, checks and balances i systemet som ett väldigt viktigt inslag för att kunna möjliggöra effektivare verktyg till brottsbekämparna. Ja, jag hade en till fråga också. Hur ska man se till att utländska företag som levererar de här chattjänsterna följer svenska regler och svensk lagstiftning? Kan de vägra och vad gör man då? Ja, förhoppningsvis kommer de ju inte vägra, men det är ju på det sättet att när vi vill komma åt deras verksamhet så är det ju bara den verksamheten som de bedriver i Sverige. Och då menar vi att då finns det ändå ett stöd i en form av jurisdiktion att man kan kräva av de här utländska aktörerna att de följer de regler som vi har i Sverige. Men tanken är då den att det är informationen som vi då ska lagras när det genereras, den ska ha en koppling till Sverige och den ska komma in till Sverige eller ut från Sverige eller vara i Sverige hos de här. Så vi menar att det ska gå, men sen får man ju naturligtvis se om det kan bli problem en gång i tiden. Men jag tror egentligen inte det. Vi har ju haft kontakt lite grann med en del av de här aktörerna. Och jag tror inte att man ska utgå från att de är precis ovilliga att anpassa sig till den här typen av regler. Och en del har ju en hel del frivilliga åtaganden när de då lämnar uppgifter till de brottsbekämpande myndigheterna. Så att jag ser inte det som så väldigt oroväckande, men vi får se hur det går. Ja, jag har en fråga till Gunnar Strömmer också om det här med läktarvåldet. Fredrik Reinfeldt pratar ju nu om brister i den här exkluderingsstrategin och att man inte får ut kameramaterial så man kan identifiera de här personerna som maskerar sig och begår våldsamheter. Vad kan du göra? Behöver det ändras någon lagstiftning där eller vad ska regeringen göra åt saken? Det tycker jag är en mycket berättigad fråga. Jag har hört flera som lyfter den frågan och andra frågor. Det första vi nu gör är att vi på fredag kommer ha ett möte med olika företrädare för fotbolls- och idrottssverige och polisen för att så att säga skapa oss en gemensam uppfattning i bästa fall om hur problemen ser ut och vilka brister som finns både i, ska vi säga, den självpåtagna kontrollen som görs av arrangörer av idrotten själv och möjligtvis också om det finns regelverk runt omkring som behöver ändras för att kunna få en ännu mer effektiv hantering av de här problemen. Men jag vill inte föregripa den diskussionen utan den ska vi ta på fredag sen ska vi ta det vidare därifrån. Några fler frågor om det här? Annars går vi till enskilda. Eller Orsin kanske hade någon fråga. Ja, då tar vi Orsin från Aftonbladet. Hej, jag har en fråga till utredaren också. Jag har förstått efter att ha läst DN Debatt idag att brottsbekämpande myndigheter, och med de föreställer jag mig att du menar polis och åklagare, vill gå betydligt längre än vad den färdiga utredningen föreslår. Hur långt ville de gå? Ja, de ville, så kan man uttrycka det, att de ville gå längre. Och om jag anknyter lite grann till vad jag sa till dig nyss här, så har jag sett uppgiften att det är väldigt viktigt att man
Jag försöker balansera det här polisens behov och nytta av uppgifter kontra den personliga integriteten. Vilka inskränkningar eller kränkningar kan det bli av den personliga integriteten om man tillåter sånt här? Och så får man hitta på någon slags proportionalitet så detta blir bra. Som jag bedömer det så ville brottsbekämparna gå längre än så. De ville så att säga mera utmana på något sätt kan man kanske säga EU-domstolen och ta en detalj och se hur långt kan man gå om man reglerar just den här saken utan att det blir bekymmer i EU-domstolen. Så kan man ta detalj för detalj på det sättet. Men då får man sammantaget, som jag ser det, en lösning som inte är bra. Det handlar lite grann om att ha en metod för hur man ska angripa detta ämne som ju, jag ska inte säga att det är rättsvetenskapligt, det är ju att ta i, men man måste ha en metod när man ska lösa sådana här uppgifter. Då tror jag det på den här balansmetoden och tillsyn är bättre. Man ska inte sträcka ut och försöka komma så långt som någonsin är möjligt och tolka EU-domstolen på det sättet. Får jag kommentera den frågan lite kort? Så jag har ju tagit del av det precis nyligen. I grund och botten, som jag uppfattade, så är väl alla utredningen, inklusive den brottsbekämpande myndigheten, överens om naturligtvis att man, inte minst just av EU-domstolens praxis, så måste göra justeringar av vår modell. Sen är mest frågan, hur långtgående behöver de justeringarna vara? Och går man ner till någon väldigt konkret fråga, det var vi inne på tidigare också, den här frågan av den geografiska inriktningen av eller begränsningen av den här datalagringen. Hur ska den utformas på ett ändamålsenligt sätt och vad får olika modeller för konsekvenser eller effektiviteten för brottsbekämpningen? Och jag föreställer mig att det kommer väl vara en av de frågor också som belyses i remissomgången. Och när vi har det underlaget klart för oss då tror jag vi också kommer ha en god uppfattning om så att säga, vägen framåt och hitta rätt balanspunkt i det. Från mina utgångspunkter så är det ju utomordentligt viktigt att brottsbekämparna får de verktyg som de behöver för att kunna bedriva en effektiv brottsbekämpning. Och sen ska det naturligtvis lika fullt ske på ett balanserat sätt, ett proportionerligt sätt då, med all den tillsyn och andra rättssäkerhetsgarantier som erfordras. Men som sagt var, jag ser fram emot remissomgången och ser var vi står när vi är klara med det. Då tar vi enskilda.